Vapor och välkomna till en Get Ready With Me. Jag kände att jag ville bara slå mig ner lite och bara sitta och typ köta. För att det har jag väl inte gjort på ett litet tag. Så jag tänkte att det var lite dags nu. Så jag tycker väl bara helt enkelt att vi drar igång på en gång. Nu ska vi se här. Alltså jag vet ju typ inte längre vad jag använder för smink. Alltså nu kör vi bara typ alltså så här. Idag så är det i alla fall fredag den 8 mars. Och alltså jag har ju liksom varit sängliggandes sen jag kom hem från Karlskrona. Alltså sen i måndags. Jag åkte ju på en förkylning. Jag har legat i sängen och bara tagit det lugnt. Och inte gjort så mycket för att jag inte kunnat göra så mycket. Och jag har inte kunnat filma en video. Men som tur var så hade jag den där vloggen från Karlskrona. Så att då var det ändå rätt lugnt. Men nu har det gått några dagar sedan jag la upp någonting. Men det, ja, det är för att jag har varit sjuk. Jag har inte kunnat spela in liksom. Det har verkligen inte funnits någon energi till det. Men nu idag så är jag ändå så här. Alltså jag är fortfarande sjuk. Men jag kan spela in en video liksom. Det är inte så att jag dör. Då också behöver jag lite energi för det. Men det är inte lika illa som det har varit de tidigare dagarna nu denna veckan. Det är ju så att jag är ju väldigt sällan sjuk. Det händer alltså extremt sällan. Så det är ju ändå skönt. Men när man väl är sjuk, det är ju inte kul. Och idag, alltså jag har haft så ont i huvudet. Alltså det har varit sjukt. Ja, nej, det har inte varit nice. Och sen så har jag haft jättemycket magsmärtor. Så att, vilken natt var det? Det var inte denna natten, men natten innan. Alltså jag låg vaken i flera timmar och bara, alltså låga fosterställning. Och hade så fruktansvärt ont. Och jag hade ju tagit redan en dubbeldos smärtstillande. Så jag kunde inte göra så mycket mer än att låta det alltså verka typ. Vilket tog ett väldans tag alltså. Ja, nej, det har inte varit så kul. Men nu är det ju lugnt. Nu ska vi se här. Concealer. Vi tar faktiskt den här från den här svindyra foundationen. Alltså så lalligt att jag tappar ut den. För att alltså, jag ska visa här. Det är ju liksom ett öppet hål. Liksom. Så jag liksom slog ju till den. Med handen eller någonting. Så välter den ner på Karls matta liksom. Ja. Där förlorade jag min 2000 kronors foundation. Eller i alla fall mycket av den. Imorgon, lördag, så ska jag faktiskt filma en vlogg. För att det händer lite roliga grejer. Ja, vi ska iväg. För att jag behöver några grejer. Lite ärenden så att säga. Och sen är det ju Melodifestivalen final. Och jag är ju så himla taggad. Alltså jag älskar ju Melodifestivalen. Jag sitter liksom bänkad varje vecka. Så att jag är ju svintaggad på final. Och final är ju liksom det roligaste. Jag älskar röstningen. Samma sak på Eurovision. Röstningen, det är det bästa av allt. Jag och min syster Ida, vi sitter liksom bänkade framför tvn liksom. Det är då liksom det roliga händer liksom. Så att jag ska givetvis kolla. Dö. Det hade varit konstigt annars. Ja, men ni kanske undrar vem jag hejar på. Eller vad man ska säga. Jag är ju liksom stensäker. Hjälp. Jag är ju stensäker på att Bishara vinner. Han är så grym. Och det känns verkligen som att han kommer ta det här. Ja, så att jag är fett taggad på det här. Jag tror ju verkligen att han vinner. Jag tycker att han är så överlägsen. Så det ska bli spännande att se om jag har rätt eller fel. Man vet ju aldrig med såna här program. Det kan gå åt väldigt skumma håll. Men annars då, så jag fyller ju år om 2 veckor. Den 23 mars fyller jag år, till er som inte vet. Men ni kanske inte bryr er. Jag fyller ju 18. Så det är ju sjukt festligt. Eller ja, det är inte så att jag kommer ha en 18-årsfest. Det händer inte. Och jag kommer inte dricka alkohol heller. Det kommer vara saft som bjuds på. Nej, men kola åtminstone. Ja, nu kör någon. Men jag tänkte prata lite så här om planerna för min födelsedag och lite sådär. Vänta, jag måste bara svara på det här. Det som händer, det är att vi ska ha liksom ett, alltså inte ett firande typ, men alltså såhär, vi ska samlas här i skogen där vi bor, där jag bor. Så det blir ju att mina syskon ska komma hit. Och till er som inte vet så har ju jag 5 syskon, så vi är 6 barn i familjen. Och ja, så det blir då min bror Daniel, min syster Hanna, Hannas man, Hannas 2 barn. Det blir min bror Mats, min bror Emil, min syster Ida, men hon bor ju här. Och sen jag, mina föräldrar. Och sen så ska även Carl troligtvis komma. Så att det blir ju mycket folk här. Som det ser ut nu så kan jag räkna med att Carl ska komma. Jag har ju med hans jobb att göra. Så att just nu så är han ledig då, tror jag, eller vad. Men det kan ju ändras.
Så är det. Men jag får hoppas på att han kan komma, för det är ju kul. Och det är dags för honom att träffa mina syskon och hela Jonsson-ligan. Jag hade ju bara 3 personer egentligen att träffa. Hans föräldrar och hans syster. Men han har ju liksom, vad är det? 8 pers han ska träffa. Lycka till, säger jag. Men vi är fett sköna, så det är lugnt. Varför fick jag en himla fläck här? Vad är detta? Jag skulle inte ha testat en ny produkt i den här videon. Vad har hänt på min kind? Ja, jag vet inte, 17 alltså. Men ja, så vi ska ju samlas här i alla fall. Vad vi ska göra, jag vet inte. Alltså det blir väl äta, umgås. Jag vet inte, vi spelar mycket spel. Syskonen typ. Det tycker vi är kul. Så det lär väl kanske bli att man gör det. Det ska inte se ut så här, tro mig. Och sen, jo, vi har ju bokat då escape room som vi ska gå på. Och det ska bli fett kul. Jag har ju aldrig gjort det innan. Vi har bokat 2 stycken rum, det gjorde vi typ igår tror jag faktiskt att det var. Ja, det ska bli kul. Jag är ju väldigt taggad. Fast jag vet typ inte vad jag gett mig in på. Ni kan gärna berätta, har ni varit på escape room? Vi ska ju vara i Göteborg då. Vart var det någonstans? Jag kommer inte ihåg vart det var, men någonstans i Göteborg i alla fall. Och såklart så kommer säkert folk undra såhär, åh, önskar du något i födelsedagspresent? Och alltså de senaste åren så har inte jag önskat mig någonting i födelsedag eller typ julklapp. Men nu när det är liksom min 18-årsdag så vet jag att jag ska få ett armband som jag har velat ha i många år. Det ska jag få av mina föräldrar. Så det ska ju bli lite kul. Få en present. Dock så vet jag vad det är, men jag är väldigt taggad för att jag har velat ha det här armbandet, alltså. Jag vet inte, sen jag var typ 13. Och det är det där Thomas Sabo Belock-armbandet. Och till er som inte vet vad det är, så är det liksom, alltså det är som ett armband med typ såhär öglor, alltså i silver eller vad man ska säga. Och då köper man till berlocker som man hänger på då. Och det har jag då som sagt velat ha i många, många år. Så det ska jag få som 18-årspresent. Och det är jag jättetacksam för. Jättegulligt. Och så ska jag få en berlock då av mina föräldrar. Så då kommer jag liksom börja samla på berlocker. Och liksom börja liksom, vad säger man? Bygga upp det armbandet eller vad man ska säga. På armbandet så vill jag ha, ja men berlocker såklart då som betyder mycket för mig, typ så. Så att jag vet att om mina föräldrar ska få någonting som har med min kristna tro att göra. Så det ska bli kul. Och sen så vill ju jag liksom bygga på då med, alltså andra berlocker. Så jag vill ju ha, alltså jag har ju kollat på Thomas, det är Thomas Haber, sa jag det? Jag har ju kollat på de där berlockerna 1000 gånger. Så jag vet ju typ vad som finns redan. Man kan köpa så här månadsstenen, alltså månad, alltså för mars då. Så den vill jag ha. Något som har med djur att göra, alltså typ en katt, för jag älskar katter. Med typ familj att göra. Jag vill ha en som har med mitt förhållande och kärlek att göra. Så att, alltså lite sådär, ni förstår. Min vision för det här armbandet. Så då kan man ju köpa en sån berlock eller önska sig en berlock när det är något speciellt tillfälle typ. Det känns verkligen som en fin grej att ha ett armband med massa saker som betyder mycket för en. Alltså det är nästan som man har typ ens personlighet typ på handleden. Alltså det är ju lite som jag sagt om, med familj, med djur, med mitt förhållande, min kristna tro. Alltså så här, det speglar ändå mig. Så att ja, jag har velat ha det här väldigt länge, så att jag, ja. Det är jag väldigt tacksam för att jag ska få. Jag kan kanske inte att man har personligheten på handen, men ändå så här att man har det som är viktigt för en, alltså så här betyder mycket för en på anledningen. Ja. Någon har skrivit så här på Instagram stories här där man kan skicka frågor, bara har hört att du är 1,60 typ, men du ser längre ut på bilderna. Ja, alltså jag är 1,62. Så att jag är ju en liten kortis för att vara typ 18 då som jag fyller. Jag vet inte, alltså det känns ju typ som att, ja men åtminstone typ 1,68, att det är rätt så här average. Och sen kommer jag här liksom, 1,62 lång, kort. Ja men jag är 1,62. Och det kan absolut vara så att jag ser längre ut på bilder. Det tror inte jag är så konstigt så att det sker. Jag har ju verkligen inte någon så här, vad säger man? Ångest över min längd eller komplex över min längd. Alltså jag trivs otroligt bra här nere, nära marken. Vad hade vi mer för frågor? Kommer du till Göteborg Horse Show? Ja! Jag och min syster håller på att planera lite. Vi ska ju dit. När vet jag inte, vilka dagar, men dit ska vi. Det är liksom så här varje år sen jag var
typ 10, nej 12 kanske, 10, 11, 12. Eller 10, ja skitsamma, så har vi åkt dit. Det är liksom en tradition, vi gör ju det varje år. Och det är väldigt, väldigt kul. Även om jag inte rider så mycket längre så älskar jag horse show. Kolla på tävlingar och sånt, alltså det är så underhållande. Alltså den här kinden är ju äcklig, men skit i det alltså såhär. Någon undrar hur det går med övningskörningen och det går galant tror jag. Eller alltså såhär, jag kör på liksom. Och jag tycker ändå att jag är rätt bra. Får man säga så om sig själv? Jag vet inte. Jag tycker ändå att det går väldigt bra. Jag måste göra riskettan. Eller har jag gjort den? Den där de pratar om alkohol i alla fall och droger. Den måste jag göra och jag är livrädd för den. Alltså paniken. Jag är sån, alltså nej. Jag vill inte tänka på det nu. Det måste jag göra. Och sen så är det halkbanan. Men det går bra, alltså jag kör ju min bil. Och den är fett nice, jag är väldigt, väldigt nöjd alltså. Alltså det är rätt sjukt ändå att jag har en bil nu. Alltså såhär, vad händer? Jag fyller 18 och såhär. Och sen blir det ju att någon gång flytta, men jag vet inte när. Eller vart. Jag får mycket frågor om såhär, när jag ska flytta hemifrån. Och jag vet inte. Men alltså såhär, det är absolut någonting jag har börjat tänka på. Lite såhär framtiden, hur jag vill göra. Ja, nu med att jag fyller 18. Jag håller på med körkortet, jag vet inte när jag har det. Alltså kanske i sommar eller efter sommaren, jag vet inte hur lång tid det tar. Men körkortet håller jag på med. Och sen så blir det ju att börja titta lite på lägenhet eller vart man nu ska bo. Jag har ju inte tanke på att bo hemma liksom i evigheter till, så att säga, i flera år till. Men sen är det ju väldigt svårt att få tag i lägenhet. Alltså jag vill i alla fall flytta hemifrån, men alltså vilken tidsplan jag har. Eller jag har ju ingen tidsplan, men alltså önsketänk. Inom ett och ett halvt år, kanske. Ja, det känns väl rimligt. Men som sagt, jag vet inte 17 vad som händer. Nu är det dags att börja fransarna. Och jo, alltså det är någonting jag typ känner att jag måste ta upp. Som har hållit på nu liksom under flera veckors tid. Och jag bara, alltså så less. Alltså först var det så att jag blev väldigt påhoppad. Att folk ville att jag skulle berätta då om Carl. Avslöja honom, eller vad säger man? Visa honom och allt det där. Det har jag redan tagit upp i en mukbang tidigare. Att det var väldigt hetsigt om det. Men sen, alltså nu under, ja men typ de senaste 4 veckorna. Så har jag blivit överröst av kommentarer och frågor om sex. Alltså det har varit väldigt många olika typer av frågor. Det har varit, ja men bara sakligt så här, ah, har ni haft samlag typ. Men sen majoriteten av kommentarerna och frågorna har ju varit väldigt, alltså, oförskämt ställda. Och det är så svårt att prata om. Och jag vet typ inte vad jag ska säga. Jag kommer bara rambla när jag pratar. Säga saker om och igen. För att jag vet inte hur jag ska ta upp det här. Jag har velat ta upp det väldigt länge. Men jag har bara typ mest försök låta det vara och tänkte så här att men det kommer gå över. Alltså det känns typ som att jag är upptryckt mot en vägg. Och att folk känner sig berättigade till en information som de inte behöver ta del av. Alltså det är lite så. Jag har försökt låta det vara som sagt. Jag tänkte så här, men det kommer gå över. Men när man liksom under flera veckors tid så här blir bombarderad av kommentarer och frågor på DM och i kommentarsfält, så tröttnar man. Alltså folk är oförskämda, det är det. Att jag tänker lite så här, borde man inte veta lite i sig vad man ställer för frågor och vad man inte ställer för frågor? Eller vad man kommenterar? För att vissa saker har inte ens varit frågor, utan det har varit liksom assumptions eller bara konstiga kommentarer som jag inte har uppskattat. Basically så vill ju folk veta ifall jag och Carl har samlag eller sex, eller vad man ska säga. Jag fattar ju ändå grunden till det. För att jag har, alltså det var typ i någon video för typ 2 år sedan. Så sa jag lite kortfattat hur jag såg på det. Och då var ju inte jag i ett förhållande. Så att jag förstår ju ändå att folk nu vill veta ifall jag fortfarande ser det på det sättet. Nu när jag är i ett förhållande. Så det förstår jag ju. Och jag tar ju inte illa upp av de kommentarer eller DMs som är, alltså, bara sakliga. Det har varit mycket så här från ett religiöst perspektiv. Sådana som också är kristna, att de då undrar. Och de har ju ändå varit så här schyssta, eller man ska säga, när de har frågat. Men många har ju inte varit det, utan det har varit väldigt oförskämt och typ så här, ja men lite så här respektlöst tycker jag. Och extremt påträngande. Det är ju så att jag har ju inte besvarat någonting. Och det har ändå liksom gått nu, ja men 4 veckor minst.
Och jag tänker lite så här att det har ju varit lite min hint att jag inte vill sitta och prata om sånt på mina sociala medier. Jag tänker så här, har jag inte besvarat en enda kommentar eller ett enda DM, är inte det då en hint att jag inte vill ha såna DMs eller ha såna kommentarer, eller bara att jag inte vill prata om det? För att det är inte någonting jag är intresserad av att besvara, för att jag tycker verkligen att det är otroligt påträngande. Och just att jag upplever att många känner sig berättigade till att veta, för det är ni inte, eller det är de inte. Jag förstår bara inte så här, vad vill folk göra med den informationen? Alltså det är ju helt irrelevant vad jag och Carl gör eller inte gör med varandra. Det behöver ju ingen veta än oss två. Och det är ju så i sociala medier nu för tiden att folk eller influencers är väldigt öppna med sina förhållanden och är väldigt öppna om sex och ja, men intima grejer. Och då känner jag nästan lite så att vissa kan förvänta sig att alla är så. Men man måste förstå att alla är inte så. Och jag är inte så. Jag tänker aldrig sitta och prata om i mina sociala medier vad jag och min partner gör eller inte gör med varandra, för det är helt irrelevant till mitt content. Absolut att ni får ta del av mitt förhållande i typ vloggar, att man får följa med på vad vi gör, alltså lite så, för att han är ju en del av mitt liv så, och ni följer mitt liv. Men en sån information behöver ingen veta. Det är ju lite så, och jag känner bara att jag vill sätta stopp, för att jag känner mig verkligen upptryckt mot en vägg. Att jag har blivit så överröst av, ja men typ folk som har betett sig illa. Det är ju lite så. Som sagt, att kommentera bara sakligt, jag tar inte illa upp av det, men många har varit väldigt oförskämda i sitt sätt att kommentera och bara frågat eller sagt väldigt konstiga grejer som jag inte har uppskattat. Och jag tycker att det är så tråkigt att när jag lägger upp en video som inte har någonting med mitt förhållande att göra, ja men dyrt versus billigt, den har ingenting med det att göra, men ändå så är det så mycket kommentarer. Åh, har ni sex? Åh, har du förlorat oskulden? Och massa bara keffa, konstiga kommentarer. Och då måste man liksom sitta där ett tag och radera massa. Alltså det, jag vill ju hellre ha kommentarer om videon och vad folk tyckte och sådär, och inte behöva sitta och delita liksom massa sånt. Och också så här att man har stött på i kommentarsfälten att det har skapats långa trådar där folk liksom lite så här debatterar mot varandra för och emot om jag har förlorat oskulden eller inte. Och så sitter de där och diskuterar bevis för att jag har förlorat oskulden och bevis för att jag inte har gjort det. Och alltså så här, jag förstår bara inte förtjusningen i det hela. Jag kommer aldrig besvara såna frågor, för att det är bara en information som ingen annan behöver ta del av om jag har förlorat oskulden eller inte. Jag är ju liksom väldigt öppen i mina sociala medier, jag pratar om väldigt mycket saker, men där går ju den här gränsen, tänker jag. Jag har ändå sett liksom så här att folk har sagt emot folk som har kommenterat, att folk ändå så här sagt till att det du gör inte är fett nice liksom. Och det uppskattar jag ändå, att andra också har fått upp ögonen för att det är väldigt skumt hur folk beter sig. Alltså sådana som är mycket yngre och kommenterar och skriver saker, jag förstår ändå det lite mer, för att de har ju inte på samma sätt det tänket att man vet vad man ska fråga och inte fråga. Men sen när det sitter sådana som är äldre som man ändå tycker borde ha det tänket, alltså då blir det så här. Men så här, jag förstår ju ändå att folk vill veta om jag tänker likadant som jag gjorde för 2 år sedan när jag gjorde den videon och sa lite kort så här om vad jag tyckte och tänkte. Jag är inte intresserad av att göra en uppföljare, det är liksom nog. Och jag är inte intresserad av så här att säga i en video så här, det här gör vi, det här gör vi inte. Nej, alltså nej bara. Det händer inte. Nu liksom så här, nog med det, jag orkar inte, jag ville bara säga till att jag inte uppskattar det och att jag gärna slipper såna kommentarer och spekulationer och allt sånt där. Och jag vill absolut inte att folk nu ska ta det här på fel sätt, att jag är arg eller liksom så här att jag skäller. Jag är inte alltså arg, utan jag känner bara att jag är väldigt påträngd och att folk, ja men, känner sig berättigade till att få svar på det här, för det är man inte. Och det är det jag vill få fram. Nu har vi tagit det. Och nu hoppas jag att jag slipper mycket sådana kommentarer. För att nu vet ni att jag inte uppskattar det. Och jag trodde ändå så här att folk skulle,
ja, men ändå förstå lite hinten ifall jag inte besvarar en enda kommentar. Ja, men typ exempelvis i min förhållande Q&A, att jag inte ens besvarar något då. Förstår man inte då att jag inte kommer ta upp det alls? Alltså det är lite så typ. Men uppfattade man inte det då, så gör man det nu efter den här videon. Okej, schysst. Nu är jag klar. Nu känner jag att vi förstår varandra, hoppas jag. Ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera, klicka i ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!